Tjena som man, nej vad säger jag? Hej hej, välkomna till ett nytt avsnitt på Minecraft. Nej, välkomna till Minecraft. Idag tänker jag med mig en annan person som heter Fönsve. Ja, det stämmer. Och vi gjorde precis en video för typ en sekund sedan. Ja, och så då bara, okej, vi gör en till video för vi, nu får vi självklart se hur det går vid Egg Wars fighten. Egg Wars fighten. Hoppas någon fick gul, blå. Och shit, alltså många nästan full igen. Alltså, du står där hela tiden. Ja, men nu kommer jag kommer bli blöst. Jag kommer bli jättebra nu. Ja, det förstår jag mig i fönstret. Varför då? Varför förstår jag? Snartum! Okej, nu får jag in. Jag kommer bli bättre än dig. Nej, en till! Två till! En till! En sista! Jas! Alltså jag är ju typ redo för att gå för någon sig nu. Ja, jag med. Jag har typ full iron rustning. Eller inte. Ja, men jag är bättre för jag har diamond svärd och allt. Har du? Ja, jag har en pilbåge till med. Som är fullt den bästa pilbågen, den bästa pickaxen. Men ska jag gå för blå eller? Hallå eller, är det god eller? Pappa, vad gör du, pappa? Jag sa hejsan. Ni behöver diamanter, okej? Okej. Så står en kille där, det är helt obo, som en vanlig person. Gissa vilket lag Mario kommer ifrån? Sverige, nej. Men namnet kommer typ från Italien. Men åh nej, en blå. Du får inte vara här, fattar du? Fattar du? Jag dödade han. Aha, okej. Okay. Du bara, åh, det är blå här. Du bara, okej, vi dör honom. Jag bara, hejdå. Hej då till ditt liv, sa jag. Och så dog han. Känns som, nu kommer han faktiskt sån här lilla fans vara med oftare i en video, eller hur? Ja, vad roligt. Så nu får ni bli lite glada här, alltså. För jag är glad, det är roligt. Ja, han får vara med i mina videos. Inte jag. Han är dålig. Han är dålig. YOLO, sa jag och tappade hakan. Låter lite fel att tappa en haka. YOLO, så tappade han hakan. Exakt, kaxa inte med grin. Vi är bäst. Kaxa inte med grisen. Annars sitter på grön. För grön är kön. Han kommer inte putta ner mig bara. Varför är diamantratorn? I level 3. Jo, för vi är bäst. Kolla i chatten. Det är bra massan för. Han har dödat. Och han sticker ner. Ha, jag dödade. Jag dödade. Fast han har dog några gånger. Ser ni på dig då? Ja, det var förra avsnittet. Åh nej! Ah, jag springer. Springer. Ready, do. Vänta, en schysst person, alltså! Är någon som går för ett ägg, eller? Ja, jag kan köpa den bästa pilbågen i hela världen. Nej, det kan inte. Akta, är det någon som går för ett ägg? Nej, jag ska. Skut. Alltså, shit, vad är det? Jag också äta. Va? Jag kommer ju typ bli neddödad. Jag köper pila också. Oj. Nej, pila kostar guld. Jag vet. Ja, jag ska köpa guld.
Alltså, vet du hur många diamanter jag har, eller? Du har en stark magia. Diamanter. Diamanter. Dodo Beards head. Kjad. Det är någon i vårt lag som skjuter sönder. Hallå, vi måste ju gå för blå. Jag bryr mig om jag dör. För vi är två. Och vi är bäst. Vi är två och vi är bäst. Jag tycker jag har en sköld. Det kostar bara 30, det är inte så mycket. Nej, jo, det är ganska mycket. Jag brukar samla till 40. 40. 40. Jag bara skjuter en liten pil så ser vi vad som händer med den. Nu har jag mycket bilar. Eller inte än. Men jag har... Nej, jag har inte så mycket. Jag har inte så himla många bilar. Kolla i chatten. Ha. Du bara... Nej. Då ska vi också. Det här blir njunger. Jag behöver bara typ... 8 till. Oh my god, vi breder. Jag önskar att de gula kunde ta de blå. Vadå, vi kommer ta de blå, vi är bättre. Vi är ju bättre. Ska vi komma ta om nu vi är bra på Egg Wars? För vi äger. Mm. Nej. Nu ska jag bara köpa en liten köld. Ja, oh, och sen ska jag samla till det man. Hålla balanga, langa, nu ska du samla det. Oh my god. Alltså, vi kommer ju vinna. Ja, jag tror det. För det är jättemånga blå som bara attackera, attackera, attackera. Och typ dör. Nej, nu blir jag förbannad. Nu ska vi göra det. De blå. Nu blir jag arg. Och nu blir jag ändå mer arg. Ska jag attackera den blå om du vill? Vi två går dit. Nej, jag dog! Yes. Nej, jag bara skojar. Jag dog! Nej, dåligt. Jag dog. Han dogade. Tjalalalala. Han dog. Tot Diamonds då! Han behöver faktiskt! Det här räcker med pilar för nu. Jakob, det är någon som kommer, hjälp! Kom en döda, Poppe. Han dog. Yeah, boy. Nej, han dog inte! Va? Nu dog han. Det så trodde. Han var typ en hacker. Ge mig moroten. Ge mig moroten. Moroten. Nu pratar du ganska mycket. Ja, det gör faktiskt. Det han kommer igen. Ja, det där lät högt. Akta! Aj. Duran. Nej då. Alltså, de här nu ser bara dåliga. Han dog inte. Jo, det gjorde han. Men akta! Jag behöver bara 5 diamonds. Fattar du? Men det är ganska mycket faktiskt. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Sluta.
sluta nu innan jag blir arg på dig på riktigt nu. Nu ska jag ha samma diamanter. What? Var? What? Det händer något konstigt. Nu ska jag skaffa en sköld och jag har typ bara 5 diamanter kvar. Eller nu har jag 5 diamanter kvar. Matte kvar, shalala. Nej, alltså Matti, nu, eller Fransson, nu börjar jag snur bli ganska lång här. Men kan vi inte göra en till? Ja, det kan vi. Vi kan faktiskt göra en till. Är han som kommer, eller? Nej, men han var nära på flug. Crafta, jag måste crafta mera. Crafta en diamant. Grej med diamanterna, Jakob, seriöst. Ja. Va? Är det bara 8? Jag hade väl 10? Nej. Jo, men du köpte ju för dem. Nej, jag köpte en sköld. Men du köpte en sköld för dem, kanske? Ja, men jag hämtade 30 diamanter och då så fick jag 8 stycken då. Okay. Chilla. Men nu ska den få. Nu ska den få. Chilla. Jakob, gå på lilla tåna. Gå på ben. Du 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 du. Nu blir jag förbannad. Du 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 du. Tip tap tip tap. Tip tap tip tip tap. Ja, nu kör vi jobblå. Annars hela snitt är slut. Är det slut? De är så trattiga, alltså. Vad sa du? Hallå, de skjuter pilbågar, men jag kommer dö! Kommer du dö? Nej, men vad otrevligt. Jag vet. Jätteotrevligt. Dagens nyheter. Poppe, han kommer dö. På nyheterna. Nej, ska jag... Nej! Och... Stackars Poppe. Tackar. Men nu är avsnittet slut. Ni får jättegärna tumma upp avsnittet. Kolla in hans kanal. Tumma upp för Rage. När ska jag ha. Eggwars och nu då jag har en liten pila på mig som nu säger han. Ni får jätteprenumerera på mig och prenumerera på han. Och så ses vi helt enkelt vid nästa avsnitt. Ska vi göra en till nu? Okej då. Hejdå. Hejdå.